Jag är vuxen mannen förlockar 2022. Jajamensan. Gör min egna YouTube-kanal. Jag har nu. Ja. Nu ska du köra sista låt nu. Just det. Nu är det dags att det är färdig här nu i listan nu. Just det. Nu kanske jag kan göra annat bra på ny lista. Det kommer att göra om det. Låten heter som jag gillar. Eller som jag dansar med. Låten heter Round to the Hills. Artisten som jag gillar favorit. Artisten det är Klara Hammarström. Det gillar jag. Och det ska jag köra nu. Den sista delen är 28. Just det. Det här plats på slutdel. Kan man säga. Delen 28. Det här sista nu. Just det. Nu blir det slut nu. Efter musiken slut. Då skulle jag säga hej då. För här listan sen. Nu kommer jag göra. Det är bra. Ja. Det är bra. Vi ses i nästa video till att skulle vlogga om på. Då skulle jag vlogga om på nytt månad. Det ska jag filma sen. Ja, efter här är nu videon. Nu kör vi om en. Min lista är min nya egen röst. Serie av Melodifestivalen 2022. Ja. Nu kör vi. Nu kör vi här på nu. I'm running to the hills with a broken bottle. I'm running to save my heart.
Om ni vill prenumerera med mig snäll. Nu har jag. Men nu har jag 426. Har ni? Yes. Nu måste ni göra, passa på att prenumerera till ska fortsätta med fortsätt så just det. Och ett till tryck på den massor nya tummar upp och skriva lite kommentarer och ge till studiet också. Och ett till sök på med Timmes vlogg 2022, ni vill få göra det. Ja, absolut är gärna för mig. Och ett till min flickvän också. Timmes vlogg 2022. Just det. Vi ses där på videorna i YouTube med det. Ja. Nu blir det listan är slut nu. Det vill säga hej då för här listan nu. Nu ska jag köra en ny lista. Nu ska jag köra. Jag tror att ska jag köra olika låtar. Det skulle jag köra. Det skulle jag göra på min Spotify-lista. Det skulle jag skapa med. Det är bra. Ja. Ja. Så, och ha det bra. Nu tar jag om er nu. Om er YouTube-vänner. Ja. Så, och ett till. Var så sista nu. Med mig. YouTube-länk. Ja just det, du skickar YouTube-länkar till mig snäll. Ja tack. Gör det nu snäll, passa på att göra mera sådana till mig. Ja. Ni vill få jättegärna ska fortsätta med uppåt. Prenumerera snäll. Ja tack. Tack.